Kristianstad, where the rescue helicopters for southern Sweden have their base. And we are doing a practice lift, so I'm a volunteer to be winched together with a friend. It's pretty exciting. I did this maybe 37 years ago in the 80s when I did it in the Swedish Air Force. And I got permission to bring my GoPros, showing you how a person is rescued from a sea or from a ship or from a ditched plane. Really hope that you will enjoy this video. It's pretty exciting. In Kristianstad now, at Sjöfartsverket Search and Rescue. And here we have the operation center with the pilots. Yeah. Here are my friends from FFK. Hello. Hello, hello. Yeah. Yeah. Hi. Yeah. Hi. Gick bra? Körde hit? Ja, ja. Safety briefing. Helikoptern, Augusta 139. Ganska högt upp. Får ni att vi landar ner och vi står i en backe, då kommer backen gå så här. Rotorbladet kommer fortfarande. Och keep your head down when entering the helicopter. Bak i kabin, nödutgångar. Vi har 6 stycken. Alla fönsterna. Och det fungerar som så att ni ser en liten röd flärp som sitter på alla fönster. Yes. Är det så att vi behöver ta sig ut så rycker man den flärpen. Var på listen börjar den släppa. Så det är ganska långt här som ska. Demonstrating the emergency exits. När den väl är ute så lägger man tryck fördelaktigt i någon av hörnen. Så poppar rutan ut. Push out the windows. Här bak så kommer jag lyfta grenklämmen på den. Komma runt. Och sätta den så då. Vad kan gå fel? Typ ingenting. Att försöka eftersträva att få upp den så högt som möjligt. Det gör det till en någorlunda behagligare resa. Få ner armarna på detta sättet. Det vill säga inte här utan jobba de här. Och håll i. Keep your arms down. På det här sättet. Den här vill man kanske gärna spänna åt så att den ligger schysst och tajt. Gör inte det, utan låt den vara så här lös och ledig. Det är liksom till för att säkerhet ifall man verkligen börjar falla igenom här. Annars så kommer ni känna att ni har gjort fel. The strap between the legs is for extra safety. Vanliga saker som man gärna gör. Här kommer vi liksom från under helikoptern och blir uppvinschade. Och man vill gärna hjälpa till. Det gör att när man kommer här så börjar man leta upp och ta tag i saker. Då kommer den göra sig påmind och så vet man att det är ett misstag. Don't raise your arms. Utan här uppe så är, jag kommer ju upp mer samtidigt. Vinschoperatören kommer ta tag i er för ni kommer hamna här. Han kommer ta tag i er, hjälpa er bakåt. Och först när ni är här någonstans, då kommer ni få en klapp på axeln och en anvisning att sätta er någonstans. Och då är det helt okej att börja hjälpa till lite. You will be told exactly what to do. Då kommer vi upp. Vi hjälper till att bälta er. Vi kontrollerar att bältet sitter som det ska. Och därefter så kan vi börja ta av den här. Det betyder att ni sitter ju säkrade hela resan. Det är liksom svårt att bli tappad på så vis. You will not be dropped. We are fitting the equipment and soon ready to go. Let's go with the great fun. Carefully checking the equipment.
scholarship from Karlskrona. Colleagues are coming down to the ship. The harness is winched up again to the helicopter. Soon time for a swim. Temperature in the water is plus 6 degrees Celsius.
the helicopter. It was easy, very professional work. We really hope that you liked the video. Thanks for watching and don't forget to subscribe.